대한 일단 캐스팅을 수준하러 온것 같은데 어느새 정말 뛰었던 빅토리아 유지가 있어 아시스템을 보여주시고 Come on!
16 eller 4 tror jag att han har sju utöka längre serien in till nummer 5. De håll till ruschen med lite mindre än Joakim Fors. Och sist en hoppa lite till Anton Olsson. Så det står ni en minut på.